Tjena Pike Knights! I det här avsnittet tänkte jag att vi skulle gå igenom hur jag riggar mina spön när det gäller ismete efter gädda. Vi kommer kolla på spö, rulle, liner, tafsmaterial och mycket mer. Kör vi! Om man ska ta en titt på vad man behöver då, så är det ju någon typ av ismetespö, rulle, lina, gärna en tång, en avbitare eller en starkare sax, tafsmaterial, sänken. Här brukar jag använda 2 stycken 5 grams sänken, en gummipärla och krok. Och där använder jag oftast Gamakatsu i storlek 2. Så det är den utrustning man behöver, eller som jag använder i alla fall. Sen kan det variera. Men jag använder mig av det här på i alla fall 80% av de spöna som jag har ute när jag ismetar efter gädda består av den här utrustningen då. Om vi börjar kolla på spö så brukar jag köra med de här Wiggler i medium aktion. De görs i 3 stycken olika aktioner tror jag. Det är gul som är lite mjukare, grön som är medium och röd som är lite starkare då. Och här tycker jag att medium, alltså den grönt färgade, är det som passar mig bäst. Spöet är 120 cm långt och det är bra att veta om det är så att man ska packa det någonstans i bil. För det är inte delbart eller någonting, utan det är 120 cm långt. Så tänk på det om du köper en väska eller någonting liknande där du ska ha spöna. Efter det så har jag ju rulle. På det här spöet till exempel så sitter det en gammal Revotoro. Och det är så här jag gör. Väldigt ofta så tar jag rullar som jag använt till mitt gäddfiske tidigare. Och så kanske jag har bytt upp med eller någonting liknande. Och då använder jag den äldre rullen till mitt ismeten. Man behöver ju absolut ingenting fancy eller liknande. Utan allt man behöver det är någonting som kan veva in en skaplig gädda i alla fall. Så jag brukar sikta på haspelrullar som är över 2500 i storlek. Eller multirullar som är över 200 i storlek då. Så ingenting fancy. Man ska inte kasta eller någonting mer. Utan det är bara ner med grejerna. Kunna vincha upp fisken. Och sen är det klart. Så haspelrulle använder jag också. Skulle jag säga vilken jag föredrar av de två så skulle jag faktiskt säga haspel. Och det går emot många föredrar multirulle och det är jag helt med på. Haspel kan ha en tendens till att vara lite strulig och hålla på med när det gäller ismetet. Men jag trivs jättebra med haspelrulle faktiskt. Men jag kör både och. Så det är lite blandat när jag har. På rullarna så kan det vara lite olika linor. Jag har på den här naskerullen till exempel så har jag 0,28 flätlina. Och på den här multirullen så har jag 0,40 nylon. Mest rekommenderbart är väl att använda nylon. Den har inte samma tendens att bråka när det blir blött, kallt och fruset och så vidare. Jämfört med flätlinan då. Men skulle jag vara tvungen att välja någon av dem, då skulle jag faktiskt välja flätlinan. För jag tycker att känslan i mothuggen blir bättre, det blir mer distinkta mothugg. Och känslan när man drillar fisken blir lite roligare. Och jag tycker hela upplevelsen med ismet är väldigt viktig för mig. Så då får jag leva med att det kanske är lite mer fruset och mäckigt att hålla på med flätlinan. Men skulle man rekommendera rent smidigt och funktionellt, då ska jag vilja säga att nylon kanske är den bättre idén. När det gäller nylonlinan så kör jag med den här från Shimano. Det är Shimano Technium. Den är strax över 0,40. Klarar upp till 14 kilo. Och den har funkat jättebra. Jag har även använt den till mina tafsar för till exempel bombardafisket efter gädda. Och den har verkligen funkat superbra. Så är du ute efter någon bra nylon då rekommenderar jag den här starkt. Och det här är ju själva grunden kan man säga. Vi har spöet, vi har rullen, vi har linan. Efter det så kommer vi behöva knyta på någon typ av tafs. Vi vill ju skydda huvudlinan om man säger från gäddans klipp. När den hugger betesfisken. Och då är det bra att ha någon typ av tafs då. Eftersom gäddorna har ganska vassa tänder. Så det vi kommer behöva här det är ju som sagt någon typ av tång som man kan dra åt tafsen. Någon typ av avbitare. Så vi behöver någon kraftigare avbitare gärna. Man kommer klippa i lite tjockare tafsmaterial. Sänken. Jag kör 2 stycken 5 gram sänken. Krok. Jag har Gamakatsu i storlek 2. Lekande. Ta gärna något kraftigare lekande. Jag har storlek 8. Och sen en gummipärla för att skydda huvudlinan mot
sänkorna och lekandet. När det gäller själva tafsen så brukar jag använda framförallt någon typ av lite rörligare tafsmaterial. Till exempel den här Climax Ultra som är en, vad ska man säga, braidad ståltafs. Så den är, så man skulle kunna säga att den är som en stålbeklädd flätlina om jag får göra min egen beskrivning av den. Men den är i alla fall väldigt rörlig och väldigt starkt. Och den här har jag upp till 23 kilo då. 5 meter av den här kostar någonstans runt 120 kronor. Jag brukar också använda den här Drennan Soft Strand i 28 pound. Den har också funkat väldigt bra just för att den är lite rörligare och väldigt stark. Det är faktiskt första säsongen som jag ska prova de här Climax Ultra tafsarna. Så det ska bli jättekul att se hur de fungerar. De har blivit starkt rekommenderade så det ska bli superkul att prova. Tidigare så har jag kört med Drennan Soft Strand eller med fluorkarbon. Fluorkarbon skulle jag säga är nog mer rekommenderbart om man ska fiska efter gös till exempel. Eftersom den inte har samma tendens till att synas lika tydligt. Jag har inte en sån här jättepositiv erfarenhet av fluorkarbon för mitt gäddismete. Men i brist av annat så har det absolut funkat. Och då kör jag med den här Berkeley fluorkarbon i 0,91. Den är väldigt stark också. Den har ju en brottstyrka upp till 36 kilo. Så den står pall för det mesta. Men inte lika bra som den här Drennan Soft Strand till exempel. Det var grejerna man behöver. Så nu tänkte jag att vi tacklar på ett spö. Jag har ju förberett en multirulle här med nylonlina 0,40 och 30 igenom och satt på den ordentligt. Se till när, det här är ett litet tips, när ni drar på rullen, se till att den är ordentligt åtskruvad. Ni vill inte ha en rulle som liksom wobblar och sitter ostadigt. För de här kan gå upp lite lätt. Så kolla de här. Det har hänt mig några gånger när jag gått fram och gjort mothugg. Och så har hela rullen liksom vikt av. Och så blir det mäckigt och så vidare. Och så kan man tappa en fisk. Och det är en sån jäkla trist anledning att förlora en finare fisk på. För att rullen inte sitter som den ska. Så kolla bara så att rullen sitter ordentligt. Bara ett litet tips. Och det första jag gör här är att jag trär på vikterna. Jag brukar använda 2 stycken 5 grams vikter. Man kan ju självklart använda en enda 10-grammare. Men jag tycker att det är skönt med lite mindre vikter. Då kan man kontrollera också om det skulle vara så att man behöver mindre eller mer någon annanstans eller liknande. Då är det lättare att flytta 5 gram än att ta bort 10 gramman och sätta på bara 5 gram och så vidare. Så jag gillar i alla fall 2 stycken 5 grams sänken. Efter det så tar vi gummipärlan och trär på den. Efter det så sätter vi på lekandet. Och jag knyter på den med en typ av knut som kallas för Uniknot. Jag har en video där jag beskriver hur man knyter de här knutarna. Den lämnar jag i en länk till i beskrivningen till den här videon. Efter det så knyter vi på tafsmaterialet. Och där brukar jag oftast använda clinch knot. Så vi knyter på den. Och längst ut på tafsen då, som jag brukar ha någonstans runt 20-30 cm. Jag är inte sådär jättefan av att ha för långa tafsar när det gäller ismetet. För det man får tänka på är det så att man ska meta väldigt grunt ibland. Jag metar ibland på 20-30 cm djup bara. Då finns det liksom ingen anledning att ha en 50 till liksom 80 cm lång tafs. Så jag har ganska korta tafsar när det gäller ismetestafsar. Så det kan man tänka på. Så någonstans runt 20-30 cm räcker för mig. Och i slutet då så knyter jag på kroken. Och där använder jag, precis som vid tafsen, så kör jag en clinch knot när det gäller tafsmaterialet då. Så, då var det riggat och klart för lite äventyr på isen. Du får jättegärna hänga med mig här på kanalen och se om vi får till ismetet den här säsongen. Jag kommer fortsätta lägga upp tips om fisket ute på isen också. Så följ hemskt gärna kanalen, klicka på den där notifieringsknappen så missar du ingenting som vi lägger upp framöver. Har du några tips på din ismetutrustning när det gäller ismet efter gädda så får du hemskt gärna skriva det i kommentarerna så kan vi ta del av dina tips också. Jättetack för den här gången. Ni vet att vi lägger upp nya avsnitt varje måndag klockan 4. Så håll i hatten, stå ut så ses vi nästa måndag. Tja! Och visst fan, ta hand om er, ta hand om fisken också.